Någon skriver i svart på min hornhinna. Livet är nu stegrat i en hög rymd där änglarna är vetenskapligt bevisade. Snart ska någon som ter sig oförutsäglig komma som en sen vän eller väntad fiende med precis rätt namn. Mer blind och diffus är inte framtiden. Cirkeln är alltid nu igen. Vi kan vaska i floden som leder mot framtiden. Ana dess guld, men inte sätta dess värde. Men i tidens bottenlösa brunn och dunkla tunnlar råder en annan ordning. Och det är mycket svårt att fixera blicken. När ögonen ömmar av elektroder. Lika öppna och utlämnade som köttsår i stark sol. När demokratierna utropas från Babels torn. Se in i historien.